Hej och välkomna ska det vara till en sprillans ny video här på min kanal Gott Folk. Jag skulle ju nämna detta och så glömde jag det. Oavsett, Gott Folk, välkomna ska det vara till en sprillans ny video där vi inte fortsätter med samma sak som vi har gjort de senaste gångerna. Vi ska hitta på någonting annat helt enkelt, vilket kanske är tråkigt. Jag själv hade faktiskt, hade jag 100% själv fått välja vad jag hade velat göra och inte vad jag tror att ni vill se, så hade jag fortsatt med templet idag. För jag är inte ens nära klar. Alltså vi har ju inte ens byggt, vi har inte ens byggt våningar, vi har inte byggt rum, vi har inte byggt whatever vi ska ha här inne. Vi har liksom inte ens byggt, du vet, vägen hela vägen fram till, massa sådana saker. Men jag tänker att ni kanske tycker att det är tråkigt att se samma sak tre videos på raken, och jag förstår det. Eller så gör ni inte det. Ni kanske inte ens tycker att det är tråkigt. Det är kanske bara en förutfattad mening jag har. Ni får jättegärna skriva lite kommentar om det. Men i alla fall, jag tänkte vi skulle ta och fortsätta med det här lilla projektet som är här borta. Och gott folk, medlemmar. Jag har ju ändrat hela mitt medlemssystem totalt. Det är inte utter, supporters, medlemmar och supermedlemmar. Jag har döpt dem till så enkelt som järn, guld och diamant. Jag tror att det är de tre nivåerna nu. Så från och med, och förut var det ju så här att då var det bara medlemmar som hade, som kunde få kolla på mina videos tidigare än alla andra. Men nu är det järnmedlemmar, det vill säga från botten, om man säger, från alla nerifrån och upp. Så nu kan alla som är medlemmar på min YouTube-kanal kolla och ha förtitt på videos. Förut var det bara en tredje ranken, om man säger så. Men nu är det alla som är medlemmar. Så är ni medlemmar, det vill säga järnmedlemmar och uppåt då, så kan man ha förtitt på alla mina videos som jag lägger ut. Så är det faktiskt. Vi ska ta och fortsätta. Och by the way, Hugo var den senaste medlemmen. Välkommen Hugo. Tycker ni att vi borde göra någonting annat också för medlemmar? Jag har försökt att komma på saker, och ni får jättegärna skriva kommentarer. Vad tycker ni att vi borde göra? Jag vill ju hitta på nya saker för medlemmar att kunna göra. Men i alla fall, vi har ju det här projektet. Vi ska namna en guardian till Putte, för att de här snuskiga Pillager Inc. tvingar mig att göra det. De vill att jag ska frakta hit en guardian, döpa den till Putte, och ja, det är ju ett projekt i sig. Och jag tror att det enklaste sättet att göra detta på är... jag tror att det enklaste sättet att göra det på är att göra en portal där vi vill ha Putte, rättare sagt. Och jag har en idé. Jag har en idé om vart jag vill ha Putte någonstans. Göra en portal och sedan putta ut han i världen. Eller rättare sagt, få in han i portalen på andra sidan. Det vill säga här nere någonstans. Här nere. Jag vet inte ens vart den är längre. Där, här. Få in Putte här någonstans. Frakta in han i Nether. Frakta han hela vägen hit och sen döpa han och spara han. Jag vet inte vart jag vill ha han. Det hade varit coolt att ha han uppe i luften där. I ett vattenbad. Men då förstör man ju liksom hela, du vet, fyren. Och det är ju lite tråkigt. Jag vill inte förstöra fyren. Eller hur? Sen hade jag en annan tanke. Ni vet, UFOs hem. Jag hade velat stoppa in en guardian. Hemma hos UFO. Hade det varit taskigt eller? Eller hade det bara varit väldigt roligt? Ni har ju sett att UFO gjort om här. Han har ju en liten vatten... behållare här, och så har han en lava behållare här. Hur kul hade inte det varit att stoppa in en guardian här? Kom igen. Döpa han till Putte. Så UFO får han som ett pet. Å andra sidan så hade det varit jäkligt coolt att få in Putte i våran pyramid också på något sätt. Göra en vatten någonting där. Vi får se. Första problemet blir ju definitivt att få hit Putte från början. Alltså jag tror vi ska ta och sabla ihop ett helt gäng med järnvägar. Jag vet inte hur många järnvägar vi behöver. Jag tror det är några hundra faktiskt. 2000 block på 10, det är 200, det är 200, 300. Så 300
Ja, jag tror att det här skulle kunna räcka eventuellt. Fast jag vill göra power drill av allt. Vi tar och samlar ihop lite material, gott folk, och så börjar vi. Då döper jag den här till Putte. Putte. Sen tänker jag att vi kanske eventuellt måste ha med oss en lead också. Vet inte om det behövs än. Men kanske. Den där rackaren kan vi stoppa ner där igen. Och jag tror att vi har det vi behöver. Jag tog med mig 2 stycken Minecraft. Jag vet inte hur många riktigt vi ska försöka få med oss. 1, 2, kanske eventuellt en till. Men jag tror att vi har det vi behöver ha. Vi behöver pinnar också. Mängder. Pinnar eller mängder. Vi behöver 64. 64 pinnar så vi kan göra 64 redstone fackles. Då kan vi göra dem med en gång. Så slipper vi ta plats i inventoriet. Så, nu tror jag vi är Gucci. Det vi ska göra nu är att sticka hem igen. Och göra en portal här ute. För jag tänker att det är här någonstans vi ska plocka hem Putte. Problematiken här är att vi kan inte ha Putte här nere. För Putte dör liksom ifall han kommer nära den där. Så vi får bara transportera hem honom på något sätt. Ja, vi får se. Så först och främst så kan vi göra en portal här. Grejen är att vi måste ju faktiskt göra så att... Hur brett blir det då? Det blir 3 brett kan vi göra. 5 brett får det bli, eller? Wow. Så. Grejen är den också att vi kommer få behöva flytta upp den till taket. Vi kommer få flytta upp den till taket sen gott och folk om. Alltså portalen. I och med att vi måste transportera dem på taket. Och annars, vi kan inte transportera dem i Nether. Det går inte. Räcker detta? Funkar detta? Ja, det gör det. Bra. Jag undrar om den behöver vara 3 bredd. Jag tror att den behöver vara 3 bredd. Så vi kommer flytta upp den här på taket också och göra exakta koordinater. Goddammit. Okej, det blev en till. Okej. Vi kommer få göra exakta koordinater. Jag sticker in och kollar vart den är någonstans och så kommer vi få göra den där uppe på taket. Eller vet ni vad vi kan göra? Vi kan bara ta den. Vad dum jag är. Vi gör så här. Vi tar och flyttar den därifrån den står nu. Rätt upp på taket bara. Såklart. Eller hur? Tar vi ner den här. Okej. Vi är på... Nu ska vi se här. Y. Nej. X71. Z. Minus 20. Jag tror att detta blir rätt koordinater. Det här är X71. Ni Z20. Så länge den är på 20 någonstans så blir det bra liksom. Det kan vara på 20 minus 20 minus 21 minus 22. Eller ja, ni förstår. Så länge den är på den koordinaten så ska det funka. Och det märker vi ju typ nu. Ska bara tända upp den här rackaren. Ja då! Förhoppningsvis så kommer vi in på taket där nu då. Ja! Nice! Då funkar det. Bra. Very good, very nice. Och sen ska vi hit bort. Det är... Vad är jag här då? Jag är Z. Vi snackar om 300 block bort. Så vi ska göra en... Oh my lord. Vi ska göra en räls som är 300 block. Om vi gör den härifrån så blir det färre... Nej, vi orkar inte göra den snett alltså. Vi gör så här. Vi börjar bygga den här. Ja, just det. Jag måste ju ha för vinklar också. Vart tog ni vägen? Har ni dispånat nu eller? Nej, där. Det måste jag få vinklar med. Det höll jag på att glömma. Dit. Och sen gör vi bara 300 block.
Och sen kommer jag få sätta ut en hel hög med redstone. Det där funkar ju uppenbarligen inte. En hel hög med redstone. Men vänta, är jag dum i huvudet eller? Hur är det där då? Så. En hel hög med redstone lampor. Okej. Okay. Så! Nu! Nu gott folk. Nu kör vi. Ja, ses om en stund. Ni vet, det här är den lätta biten. Det här är den absolut lättaste biten. För sen måste jag ju... räcker två? Kommer den igenom två? Den borde komma igenom två. Sen måste jag ju... jag måste få upp den på andra sidan här. In i portalen. Det är den lite jobbiga biten. Så ser så att den kommer in på rätt sida nu. Det spelar kanske ingen roll. Vi gör så. Och eventuellt om den kommer in här eller ut här att jag sagt, då kan vi bara göra så här, antar jag. Nu gjorde jag det igen. Gulligt. Så här typ. Kan man göra så? Kan man sätta på den så? Just det. Exakt. För om den går ut där så går den in. Just det, det går. Nu ska vi se hur vi kan få upp den här rackaren. I teorin så borde det inte vara så svårt. Vi skulle ju kunna bara... använda oss utav... Har vi med oss sånt, eller? Nej, jag har inte med mig den boxen här. Oh no. För jag tänker om man ska dra ner portalen. Så den här. Så man slipper få upp den så högt upp. På andra sidan så behöver man ju bara få upp en enda rackare. I och för sig. Vi gör det. Vi bygger den. Då behöver vi ha ett helt gäng med prismarin. Vi behöver ha ett helt gäng med block. Ska vi sticka tillbaks då? Det orkar vi inte. Vi sticker in här och fixar lite block. Om jag kan hitta vägen in. Hallå? Jag vill in här. Aj! Titt här vet du gott om folk kom. Så borde... Ja, jag har inte visat detta för er. Men jag har ju grävt ut detta. Detta har varit ett projekt. Jag har grävt ut... Jag har... En tanke var att jag skulle ha en bas... i Guardian-templet. Sorry att jag inte har visat detta. Det här har varit ett litet off-cam-projekt. Men nu kommer jag på en annan grej. Vi skulle bara kunna göra en portal här inne. Eller hur? Så slipper vi försöka få upp han på något sätt. Då kan vi bara sätta han i... Titt här nu. Titt här nu. I kid you not. Jag vill att ni kollar på detta nu. De här kan ju inte dö när de är utanför... jag kan dö, however. De här kan ju inte dö när de är utanför sitt vatten, om man säger så. Så nu kan man ju liksom bara sätta ner en sån här rackare och hoppas på att de hoppar in i den. Eller ännu bättre, man sätter in den här typ så här. Typ, kom in här. Du ska få en liten sån här att leka med. Kom. Nej, jag vill inte. De får helt enkelt bara hoppa in i en sån här. Så gör vi en portal här. Det är ju sjukt smidigt, eller hur? Kom här. Hoppa in här i. Oh my god, vad nära det var. Putte, ner i den där rackaren nu. Jag behöver att du hoppar ner i den där. Oh, den ena hoppar ut. Du driver. Oh nej. Kom här. Försten i en minecart vinner. Kom. Jag vet att ni vill. Jag vet att du vill komma in här. Kom här nu. Så ja. Nej men varför vill inte du? Måste jag putta minecarten på den? Är det så det funkar? Åh nej. Det är jättedumt. Kom här.
Hur många är de här inne? De är för många här. Jag kommer dö. Jag kommer dö ifall jag håller på så här. Ja, vi sätter ner någon i en minecart i alla fall. Ha! Så enkelt var det, gott folk. Nu behöver vi bara vänta tills någon utav dem där fastnar. Då kommer den åka fram och tillbaks, fram och tillbaks, fram och tillbaks. Och någon utav dem där kommer ju gå in den där till slut. Så är det ju bara. Finns säkert enklare sätt att göra detta på, men jag orkar inte försöka få ner en sån där i en sån där vagn. Jag gör inte det. Då kan jag lika gärna bara vänta tills någon är dum i huvudet och hoppa ner i en vagn själv. För jag tror faktiskt att vagnen måste röra sig för att den ska hoppa ner i den. Förutsatt nu att det går att sätta dem i en vagn. Men vi kan göra så här också. Kan vi göra så här? Kan vi fånga dem i en sån här? Eller är det bara mobs? Nej, man kan inte göra det med elakingar. Man kan bara göra det med godingar. Jag hoppas att man kan köra en sån här i minecart. För jag har för mig att man kan typ köra där. Det var ju inte så svårt, eller hur? Det var ju relativt lätt till och med. Nu vill vi inte ha ner mer. Jag tror att det är två stycken som får plats i en sån rackare. Det vill vi inte. Så du ska dö. Det låter kanske otrevligt. Ah, men herregud, vi kan väl bara ta det med svärdet då. Om jag kan fånga dig. Vi vill inte ha två stycken i en sån här. Det blir jobbigt att hantera. Vi vill däremot ha en till vagn. Vart tog den vägen då? Plockade jag upp den eller? Där. Vi vill ha en vagn till. För vi vill ha med oss två stycken hem. Det innebär att vi måste göra så här. Tänker ni, men varför gör du det så krångligt? Därför det är lite min grej. Jag gör allting krångligt. Så. Nu kan vi dra på en till vagn. Och så kan vi hoppas att någon tjumme hoppar ner i den. Nej, de hoppade ut båda två. Ja. Kan vi göra så här. Så här. Gör vi en extra kringelkrok här. Så. Runt. Here you go. Och så hela vägen bort. Den där vagnen står där borta och tänker sig, what happened here? Jag var helt säker på att det fanns en rail här förut. Så. Bort. Ja, just det. Så. Bort. Ja, just det. Så. Bort. Ja, just det. Så. Bort. Plocka upp någon ny rackare nu bara. Det vi ska göra nu då, det är ju att ta och göra en portal här. Ja, det förstår jag menar. Ska göra en portal här. Alltså, lite av det här med att jag samlade upp de här gjorde ju också att alla de här spånar på utsidan här. Det är väldigt få som spånar här omkring nu, utan alla spånar ju här i vattnet liksom. Så det är extremt många där på utsidan. Vi kan ju... Oj, vänta. Vi kanske kan göra så här. Så, freecam, så kan ni se hur många som egentligen är här ute. Det här är ju en farm i sig. Ja, nu gör vi en portal. Kolla! Fånga han! Och så ska vi flytta upp den portalen. Tror du va? 1, 2, 3, 4, 5. Sluta. Håll inte på. Jag tror det här räcker. I höjd. Oh my god, varför gjorde jag så där? Nej, det gjorde det inte. Du skojar, vi måste ha en högre. Oh! Den connectar med den. Det är ju helt fantastiskt. Då måste jag förstöra den andra portalen. Jag trodde faktiskt inte den skulle connecta med den. Men den är så pass nära. Ja, det är ju helt fantastiskt. Om jag hoppar in här nu då. Nej! Då connectar den alltså inte med den. Eller? Vi testar. Oh my god! Det här var inte bra. Inte bra. Inte bra. Inte bra. Inte bra. Oh. Jag hade inte på mig min elytra. Tänk om jag hade gjort någonting dumt där och flygit därifrån. Okej, vi hoppar in här igen. Vänta, först och främst ska vi kolla vilka koordinater den här är på. Den här är på... Z 22 62.
Z2262. Oh my god, det här börjar bli jobbigt nu. Försvinner därifrån. Så. Den är på... X minus 201 Z2261 säger vi, för det funkar med. Så, då behöver jag flytta den till nederportaltaket delat på 8. Eller hur? Matematik! Om vi hoppar in i den här nu igen. Kommer vi in där nere eller gör det en ny upp i himlen då? Oh, sweet! Nice! Nevermind, folk. Vi löste det. Sluta bråka nu. Du ska med mig hem sen. Eller nu rättare sagt. Du ska med mig hem nu. Vi behöver... Behöver fixa dig. Så, har du fastnat en till där borta? Nej, det har du inte. Varför har inte du fastnat där i? Så, ta med den där. Fånga den på första försöket. Nice. Så, då kan vi ta och dra upp den. Oj, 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 mitt liv, eller? Vart tog du vägen? Oh my god, du stoppade... Nej, du kom där, ja. Okej. Så... Tänker ni att det här är lätt? Nej. Inte när man är som jag. Och gör allting svårt. Så. Titta nu. Förhoppningsvis. Så funkar detta. Hopefully. Ut. Out you go. And out he went. Nu ska vi se vart han tog vägen då. Putte, du snart ner i våran bas, vette Putte. Hallå Putte. Ja just det, ja, vi har inte powerat upp den här skiten än. Ja, vi återkommer strax gott folk, vi ska bara fixa lite saker här. Okej. I teorin börjar det här funka nu då, eller hur? Om det här funkar. Så är det här ett sjukt smidigt sätt att transportera Guardians. Jag kan inte se varför det inte skulle funka, helt ärligt dock. Varför skulle inte det här funka? På här nu. Du behöver hoppa på den här rälsen. Så. Får de där slut på ammunition någon gång, eller? Hopefully not. Ja, det finns ju ingenting i våran bas som kan döda den här. Alltså liksom rent... Vi har inga järngollums som går fria. Tror jag. Fast å andra sidan så ska den här vara i en vatteninhägnad. Alltså det spelar ingen roll. Jag vill släppa ner Putte här i UFOs... Kan vi inte göra det? Det hade ju varit väldigt kul. Hade det inte det? För det första så ger vi UFO ett pet. Vilket han hade aldrig... gjort detta på egen hand. Det finns inte en chans att UFO hade gått och stuckit och transporterat en Guardian 2,500 block bort ner i sin egen lilla vattenhåla. Kanske en bläckfisk. At most. Men inte en Guardian. Titt här nu, vet du. Titt på Putte. Titt på Putte som sitter och väntar i regnet. Oh my god. Det här blir ju en present. Utöver det vanliga. Vet ni vad vi behöver göra nu? Nu behöver vi hitta var Uffe Puffe har... Aj. Nu kommer jag upp här nu då. Så. Vart han har sin... Rätt utanför där. Här. Ja, titta här, vet du. Okej. Okay. Så då behöver vi ha... Fortune... Pickaxe, silk touch. Am I right eller? Kolla, det här är ju rätt ner i... Okej. Okay. Hur gör vi det här då?
Där. Okej. Okay. Bort med de här. Den kan vi ha. Den kan vi ha här. Så. Och sen gör vi helt enkelt. Så här. Så gör vi. Och sen gör vi så att vi gör räls hela vägen hem. Jag behöver mera guldrailsisar här. Wow. Whippet prankar UFO. Oh my god. Jag ska ta och bygga lite räls här, Gotham Vulkan. A little bit of rails. Du ska ligga där, du ska ligga där. Och du ska få lite redstone. Så. Det är väldigt smidigt egentligen. Kan man göra räls under vattnet? Kan man lägga räls under vattnet? Jag har glömt bort. I have forgot. Vi testar. Du driver. Okej. Okay. Ja, det gjorde ju saken mycket enklare för mig i och för sig. Kan jag snälla få flyga här? Men... rätt ner här. Där. Här någonstans ska vi börja bygga upp. Vart tror ni att det blir här? Blir det här bra eller? Okej, nackdelen ska den tuga då. Men nackdelen med att ha saker under vatten är att man måste använda redstone block. Som jag märkte nu. Först tänkte jag, redstone facklar, det är inga konstigheter. Men de poffar ju ut. Och samma sak är det ju med, vad heter det? De här levers, de poppar ju också av. Så vi får köra redstone block, det är inte ett problem. Det är bara så få redstone block vi behöver använda. Kan man sätta dem så här? Nej, kan man inte. That was quite annoying. Då får jag göra så här. Jag får hoppa upp här. Noise. Och noise. Noise. Jag hoppas nu att man kan dra en hel... vänta, varför kan jag inte... att man kan dra en hel... att, ner... att en hel vagn får plats där nere. Det borde den göra, eller hur? Här i. Sen får jag liksom på något sätt bli av med vagnen där nere. Jag vet inte riktigt hur jag ska lösa det. Eventuellt kommer jag dö där nere. Eller så får jag bara göra ett litet hål kanske. Och poppa ut. Så kanske jag får göra. Simma ut genom ett litet hål kanske. Ja, gott folk. Ska vi göra detta eller? Ska vi slutföra vårat lilla projekt? Då får vi göra så här. Så. Och så. Och sen så. Och sen... så du blir liksom powerad. Och sen behöver vi bara putta på dig, eller hur? Så. Åh nej, vet ni vad vi höll på att glömma? Vi höll på att glömma döparen till putte också. Kom igen nu. På rälsen. På rälsen. På rälsen. På rälsen. Du driver. Ja, vad är det som är så problematiskt med det här? Vad är det som är så problematiskt med att komma på den här rälsen? Så. Höll jag på att klicka där, gott folk. Vippis inte klicka nu när videon snart är slut. Det går ju inte snabbt under vattnet, det gör det inte. Det går ju väldigt långsamt faktiskt. Kom igen då! Be gone! Och rätt här ner. Rätt ner nu då. Rätt ner här. Nej! Jag är rätt ner där. Ner. Ner. Får den inte plats här i? Vänta, va? Vi får göra så här. Så här. Och så får vi skjuta upp den här. Sluta och bråka nu. Upp, upp, upp här. Så. Oh my god, där höll jag på att döda den. Jag är god i hela huvudet, eller? Då får jag göra så här då. Så. Ner nu. Ner, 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 ner. Så ja! Oh my
god! Hej Theodor! Jag har inga skor. Ja, jag ser det. Skorna på och allt i högsta hugg. Oj, vad händer här då? Vi ska gå en tur. Ska ni gå ut på en tur? Ja. Okej. Okay. Ska jag följa med ner och säga hej då? Nej. Nej? Var det bara det du ville ha sagt, eller? Jag vet inte. Eller ville du att jag skulle följa med? Jag vill att vi ska följa med på tur. Ja. Ska du och mamma gå eller ska du och jag gå? Du och jag ska gå. Bara du och jag? Ja. Ja, men då kommer jag ner. Säg till mamma att jag kommer. Okej, gott folk. Jag fick en turn off event här. Jag ska ut på cykeltur. Vi får göra så här så att han inte märker någonting. Och sen får vi göra så här. Så. Och sen får vi göra så här. Och hoppas att det går bra. Och så får vi göra så där. Det här är helt sjukt. UFO har nu ett pet. Om inte det här pettet nu fastnar i väggen så kommer UFO alltid ha ett husdjur som heter Putte och är en guardian som naturligtvis inte kan döda han. Så här har ni gott om folk om. Dagens prank med UFO Pufo. Just det, vi måste sätta på den lampan där också. Så. Där håller vi på att göra bort oss. Dagens prank med UFO. Egentligen skulle jag stoppa in den i min egen bas. Men jag kände att... why not? Egentligen skulle det varit så att han kunde bli skadad också. Det hade varit ännu roligare. Men... nu kör vi på det här sättet. Tycker att det kan bli kul oavsett. Vill ni, gott om folk om, bli medlemmar på kanalen eller något annat så får ni jättegärna göra det. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Prenumerera för mer såna här videos. Då ska jag ta bort alla de här sakerna. Och så ska jag låta grejerna vara kvar på andra sidan såklart. För vi vill ju också ha en guardian. Eller hur? Men kanske inte här. Vi skulle vilja ha den i... Vad heter det? I templet. Eller flera guardians. Vem vet? Men oavsett gott folk. Tyckte ni om videon? Glöm inte att lämna fet tumme upp. Kommentera, prenumerera. Så ses vi helt enkelt i nästa video. Ha det bra! Hej då!